Ja, nu står vi i de polska alperna med Johan här. Ja, precis. Det här är den högsta toppen här i området. Nu ska vi se den belgiska frierinnan Judith von Knorr-topp som ska åka här på sitt klassiska rumpstuds. Ja, då kör vi! Och det går fort, det går fort, och det går fort! Oj, oj, oj! Ja, segerintervju. Vad är poängen? Ja, det var mycket bra. Jag ger en 20. 20? Jaha, du blöder i stjärten. Mer rumpa, det är bra för att titta visningar. Ja. Jag trodde du skulle åka in i träden. Nu går vi vidare mot nya... Oj. Gustavsberg. Nu kommer de! Ja, jag ska åka ner här. Tjo-tjo! Akta inte sån här kanten så får du... Nu kommer de i truskerna. Det klättras i Gustavsberg. Mm. Vad säger han? Det klättras. Och... Vi ska ta alla, vad säga. Alla toppar som finns. Ja. Ja. Pommerskt snabelgrepp. Där uppe var vi. Nu är vi nere. Nu ska vi ladda med pizza och kakor. Jag vill ha bullar. Jag vill inte kakor. Vi måste fira typ någonting. Att Johan är här. Ja, det var så länge sedan.